3131e. Vi har fått en funktion y är lika med f av x. Och vi ska bestämma när den här funktionen är mindre än 0. Det vill säga när y-värdet är mindre än 0. Och det är det ju om vi tittar på y-axeln. När den är under här. Under x-axeln så att säga. Så här och här är det mindre än 0. Alltså vid A, F och G.